De här kottarna ligger här och skräpar. Vem har käkat på den här? Naturkunskap, grundkurs A. Det är du. Det är nej, jag. Nej, nu ser jag. Det är någon som har hackat med nej, det är en örn. Hackspett, du var nästan på det. Vem har käkat på den här då? Lämna toppen. Det där är ju currysmack, det ser man. Currysmack, det är korre antar jag på Stefans språk. Och det här då? Som har rensat helt. Det där är en människa som är otroligt tvångsmässig. Det är en tvångsmässig liten mus är det här. Kan du jobba med det här? Det är liksom det som finns trots att vi inte ser det runt omkring oss. Ja, jo, men jag har en liten fin sak så här. Mm. Att man är en del av. Bara vara en del av någonting större. Att bara vara en del av någonting helt. Absolut. Ja, att bara vara en del av någonting större. Curresmack. Att bara vara kan väl inte vara något fel. Den lilla musen. Den lilla musen, en del av allting.